Alltså sen om de vill gotta sig att vi har förlorat derbyna sen, alltså Bajarna och Gnagarna då, får de gärna göra det. Alltså hade det varit en Falkenbergströja illa nog, men en Göteborgströja. Mr Jinxan, Thomas Hammarby, du, är du säker nu eller? Vad säger du? Ska ni gå hem till Södermalm? Bajen, de firar inte SM-guld, de firar ju Bajen. Så då kan de sitta där och fira Bajen när vi tar guld. Som sagt, alltså om vi ligger ett i tabellen, ligger för både Hammarby och AIK, då kan vi säga att vi är Stockholms bästa lag, eller? Patron och Agne, alltså det är bara, det är, alltså vet man ens vad de snackar om. Känns som de vaknade igår. Tjena, tjena. Innan du tittar vidare på den här videon, glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Det är några stycken som tittar på video efter video utan att prenumerera. Så att vi skulle uppskatta jättemycket om du prenumererade. Tack så mycket. Bajen, har ni sett något sånt här förut? Smaken av guld. Två gånger snart, taxa. Nu kan vi... Jag tar fram den här scenen. Det är vackert. Vad hade du för känslor inför dagens match? Det är ju säsongens sista hemmamatch. Vad hade du för känslor när du gick till arenan idag? Det är det jag menar när folk lyssnar, man får blackout. Jag vet inte, jag har ingen aning om vad jag känner. Nej, självklart. Örebro har inget att spela för. Djurgården har precis allt att spela för. Det är klart att vi ska vinna matchen. Fan, vad är det där? Klart att vi ska vinna matchen och att vi bör vinna matchen. Det är ju inget, det är klart att jag tror det också. Så hade vi tog något liknande resultat också som det blev då. Kanske 2-0 då, om vi ska vara lite ödmjuka inför uppgiften här. Man får ju en straff efter... Det blir så jävla bra. Ja, de är ju ruggigt bra alltså. Men man får ju en straff efter några minuter bara. Och hur kände du där när straffen gick in? Det är ju jävligt jobbigt. Jobbig känsla. Det vill man ju inte att det ska bli så lätt. Nej, men det... Kriga lite för liksom. Nej, men det är väl klart att det är förlösande att man får ett tidigt ledningsmål att gå på. För då vet man ju att även om Örebro skulle lyckas kanske få in en boll, så vet man att vi har stor chans att vinna i alla fall. Så det är bra. Så att, vad ska jag säga? Det är liksom... Det är skillnad på ett straffmål i, vad var det, 10:e eller någonting. Det hade inte gått lång tid i alla fall. Mot kanske 80:e minuten så hade det varit en helt annan känsla naturligtvis. Men det är ju jävligt skönt att vi får den starten på matchen. Vilket man nästan förväntar sig också. Och sen går man ju in och man dominerar ju nästan hela matchen, skulle jag ändå få säga då. Vad säger du alltså när Buja och Kujovic får göra mål? Hur känner du kring att just de två får näta den här matchen? Ja, alltså vilka som gör mål... Det är egentligen mindre viktigt, men det är väl klart att det är kul för Boja som har en stor chans på skytteligan. Väldigt kul att han får göra det, och sen Kujovic då som är ny och behöver ju visa sig här tidigt att han fortfarande håller. Och det är ju väldigt roligt då inför fortsättningen. Så att det är klart att på något sätt vill man ju nästan alltid att anfallarna ska få göra det på något vis. För att hålla dem varma och ja men inför det som kommer skall här nu då. Norrköping antar jag att du syftar på där. Kommer du åka ner till Norrköping? Det kan hända. Por favor. Por favor. Ja, har du sett det? Ja, men det är också det enda orden jag kan. Jag kan bara dem. Nej, jag har ju faktiskt pluggat spanska, så jag kan lite mer än vad han kan faktiskt. Det är bra. Och sen måste vi snacka lite om Kim och Tolle. Vad säger de om deras säsong och vad får de för betyg av dig? Ja, jättehäftigt. Det måste ju bli 5 av 5. I alla fall 4. Vi kan säga 4,5 av 5 då. Men vi vinner ju ändå guldet. Och då kan man ju aldrig kräva, eller så här, ska man sitta och ge ett dåligt betyg om vi tar guld? Det kan man aldrig göra. För då har vi vunnit alldeles för många matcher för att det inte ska vara dåligt. Men vi har ju inte vunnit några derbyn och sådär. Men vad fan, tar vi guld? Jag är den sista som blir ledsen, kan jag säga då. Även om vi har förlorat de här 4 derbyna. För de hade vi inte budgeterat. För jag kom på att det heter faktiskt kalkylerat. Väldigt viktigt nu att jag ändrar mig där. Det blir rätt från början. Eller kalkylerat fram det. Det var faktiskt min nästa fråga där. Just det här med derbyna. Alltså om vi ska djupdyka lite i det. Alltså bryr man sig inte ett skvatt om de derbyna? Drar man bara ett streck över det liksom och tittar på guldet istället? Eller vad säger du om det? Nej, alltså det är inte så att man bryr sig 0,0,0 om att vi förlorar 4 derbyn. Alltså då skulle man ju stå här och ljuga va? Naturligtvis, men alltså det viktigaste är ju ändå att vinna guld va? Och då
Alltså sen om de vill gotta sig i att vi har förlorat derbyna sen, alltså Bayern och Gnagarna då, får de gärna göra det. Det är liksom, det får ligga på deras grej liksom. Jag vet ju att de kommer tycka att det här är hur surt som helst oavsett vad liksom. Så att det får stå för dem liksom. Men jag är ju väldigt nöjd bara att vi kommer vinna guld va. Det smakar jävligt gott alltså. Jag kan smaka lite på den där flaggan igen snart. Det är vackert. Ja just det. Det är Bayern, det är vi som är Bayern, det är vi som är vi. Nej men att det är vi som är vi. Ungefär som att det är huvudvärk håller på Bayern, att man vet inte riktigt vad man ska. Nej men det jag skulle säga det, jag kan ju inte låta bli att lyfta det här jävla, alltså, att han sätter på sig Göteborgs tröja där, Rodic. Alltså, det är sån katastrof. Alltså jag lovar, hade en Djurgårdsspelare tagit på en konkurrent, alltså stor konkurrents tröja, alltså en Djurgårdsspelare. Det är frågan om jag håller på Djurgården dagen efter alltså. Och det här säger jag fall. Jag tycker det är så jävla, alltså det är så, alltså hade det varit en Falkenbergs tröja illa nog, men en Göteborgs tröja. Alltså vad då någonstans? Alltså lägg av. Nej, det där, alltså jag köper inte det. Det är så jävla tattigt och luffigt och det beskriver exakt vad deras jävla klubb, alltså vad är det för någonting alltså? Och de står bakom det. De tycker att det här är härligt och festligt och roligt va. Det är inte dugg kul. Eller det är roligt för oss. För oss andra som kan skratta åt det, men och de kan stå bakom det. Visst. Gör det. Fortsätt. Jag kommer bara garra. Ja, men det är fint. Vi får tacka Patrik så jättemycket. Tack ska du ha. Härligt. Yes, då står vi här med Robin Zorro-kungen va? Ja. Du har varit med i Talang 2019 och 2014. Ja, och Idol 2011 och ja, älskar sport och försöker bli kändis och så. Ja. Och, ja. Men nu är det ju inte därför du står här, utan nu är det för att vi ska prata lite om Djurgården. Ja, och vad hade du för känslor inför den här matchen, årets sista hemmamatch? Ja, känslorna var att vi skulle göra många mål och vinna med 6-0. Men det gick ju inte, men vi avgör på lördag istället. Och om inte Kujovic startar, då vinner vi inte. Så Bosse, om du ser det här, jag vet att du kommer se det. Så sätt in Kujo och Buja på topp, annars vinner vi inte. Kom ihåg det. Ja. Ja, det är bra. Och sen drog ju matchen igång och redan efter 3 minuter så fick ju Djurgården en straff. Och kunde du titta på den straffen eller vad hade du för känslor? Ja, jag har den på film och det är tack vare publiken, för vi fick straffen, för domaren kan inte döma tyvärr. Men jag tycker att vi borde ha VAR nästa år som alla tycker också. Men vad tycker du? Kungsor och kungen, mannen. Jävla legend. Tack. Ge mig den, bror. Så här gör man. Kom. Djurgårdare! Så! Yeah! Så ja! Fan vad fint med 3-3! Och sen... Djurgårdare! Va? Yes. Och sen har vi ju Buja som får näta där. Han går upp i delad ledning där i skyttetabellen. Och vad säger du om Bujas säsong? Det är redan klart. Han kommer vinna skytteligan. Han gör 2 mål på lördag, 2 november, Halloweenfest. Och alla djurgårdar ska dit. Utom jag tyvärr, för jag bor i Dalen. Men slutsålt. Men ni sjunger åt mig och då vinner vi. Jag sjunger hemma från soffan och kommer Snapchat och allting. Så, ja, och en hälsning till Mr. Jinxan, Thomas Hammarby. Nu... Är du säker nu eller? Vad säger du? Ska ni gå hem till Södermalm? Leksand Bayern håller hand i hand. Leksand Bayern kommer från Södermalm. Leksand Bayern håller hand i hand. Kom igen alla, sjung nu då. Ingen sjung. Nej, ingen sjunger mer. Gå ja, nu. Hand i hand. Och en sista hälsning. Jag måste ta det. Aron, hur gick det för Gnaget idag? 2-0 Malmö FF, vad ska du göra nu? Du ska springa, eller hur? Var det inte så? Eller? Ja. Han skulle springa runt. Tror du vad Jalle du menade? Han kommer köra han skulle, där. Han skulle göra något också, eller vad var det? Ja, det får vi se. Det kanske han dras med där också. Ja. Och du sa att du kommer inte åka ner i Norrköping, men du kommer sitta hemma med Snapchat. Ja. Vad säger du om Kim och Tolle och deras säsong? Är det bragd, eller vad säger du om deras säsong? Jag vill inte säga för mycket, men vi får se på lördag. Ja. Jag vill hälsa till Kim Källström, jag älskar dig. Det vill jag göra så. Kim Källström, det var jag som hyllade dig i Silja och Aftonbladet också när han var klar för Arsenal. Då sa jag, du ska avsluta i tröjan med Djurgården på topp. Och han gjorde det med titeln i Svenska Cupen. Det är vackert. Där har du Kim Källström. Snyggt. Tack ska du ha.
Ja, men det är bra. Supporterkanalen, då står jag här med Malte och Mikael. Yes. Och inför den här matchen, det har varit en fantastisk säsong. Ja. När man går mot den här arenan, hur känner man då? Ja, alltså, det är bara ren glädje alltså. Det är den här säsongen, man har väntat på det här i, alltså sen man börjar hålla på Djurgården liksom, hela livet. Man har bara väntat på det här tills det ska hända. Svenska cupen, ja då tog vi guldet, men SM-guldet är en helt annan grej. Ja, riktigt skönt alltså. Vad säger du? Ja, SM-guldet är ju det, är det största man kan vinna. Och sen alltså, vi började supporta Djurgården och haft alltså, säsongskort och kolla på alla matcher, har vi bara drömt om det här i jättelänge. Och alltså, inför kommande sådana här matcher är bara stora, stora förväntningar. Och det är ju, det är såklart nervöst, men man är ju så, alltså, man är så himla taggad och det är så skönt. Och du säger att det är nervöst, men det tar 3 minuter, sen blir det straff och det blir mål. Hur känns det där när bollen går in och man inte behöver oroa sig? Nej, det är obeskrivligt alltså. Jag hade tänkt innan, alltså det, man vet aldrig, man ska inte underskatta lag, speciellt nu i slutet av omgångarna. Det är verkligen, alltså, det är inte lätt nu när det är, spelarna är trötta, det har varit en lång säsong och när man får in det 1-0 målet tidigt i matchen, det, ja, det är ren glädje. Det är ren glädje, säger du. Och nu är det så, det är en match kvar på den här säsongen. Den spelar man mot Norrköping borta. Hur känner du inför den? Kryss räcker. Hur känner du inför den matchen? Det är en riktigt bra match. Jag tror Djurgården vinner 2-0 eller 1-0. Och det kommer inleda med att Danielsson gör nickmål på en hörna. Han kommer leda oss till vinsten och jag är så himla taggad. Det kommer vara en fantastisk match. Och när vi vinner guldet, alltså, ja, då jävlar. Alltså, då kommer inte Bayern kunna sova på länge. Alltså, då är de nervösa. Alltså, då skiter de på sig. Alltså. Ja, alltså, säger de här Bayern, alltså, det är ju ett jävla skämt. Jag sitter och kollar på Sportkanalen, alltså, varenda videos. Alltså, det är, ja, det är, jag sitter och garvar varje gång. Alltså, det är så jävla kul. Speciellt Bayern. Speciellt Bayern. De här, vad heter de? Patron och vad heter de? Agne. Alltså, det är bara, herregud. Alltså. Det är, alltså, vet man ens vad de snackar om? Det är, alltså, känns som de vaknade igår. Alltså, det är helt sjukt. Tror de på det själva ens? Alltså, tror de på det själva ens? Alltså, helt ärligt. De har ett SM, tror de på det själva ens? Och ni är lite inne på det. Det är andra som har pratat på kanalen. De har sagt att Djurgården aldrig kommer vinna SM-guld. Det kommer inte hända. Djurgården kommer tappa. Djurgården har inte rätt mentalitet och så vidare och så vidare. Vad säger ni till alla som har väntat på att ni ska tappa? När tappar Djurgården? Fråga, vad tror ni nu då? Vad tror ni nu då? Vi har en match kvar. Vi har en match kvar. Vi har inte, alltså, vi kommer inte tappa det, alltså nu skiter ni på er. Georgi säger vi bajsar på oss, men bajsar på sig nu då? Ja, men det är helt sjukt, alltså, vi förlorar 4 matcher, det är, det är derbyna. Och 2 av dem skulle inte varit förluster, det är helt sjukt. Ja, men vad ska man göra åt saken? Vi förlorar 4 matcher och det är derbyna. Men resten, vi går ju rent. Så det är, ja, de kan inte snacka, alltså, om vi vinner guld, vem fan tänkte guld före derbyna? Och ni är lite inne på det guld före derbyna, men det är ju så att motståndarlagen pratar om det här. Man har inte vunnit derbyn, därför kan man inte kalla sig Stockholms bästa lag. Stämmer det, stämmer inte det? Är det SM-guldet som går först? Det är SM-guldet som går först, det handlar om vem som vinner mest matcher, inte vilka. Alltså SM-guldet går till den som vinner mest matcher. Och derbyn, ja, alltså, det är jobbigt såklart, men alltså, liksom, om vi vinner SM-guldet, det är, vem sitter och tänker på ett derbyförlust då? Det är liksom, alltså det handlar om vem som tar mest guld, det handlar inte om vem som vinner mest derbyn. Det är klart det är runt att man har förlorat derbyn, det är klart. Men som sagt, alltså om vi ligger ett i tabellen, ligger före både Hammarby och AIK, då kan vi säga att vi är Stockholms bästa lag, eller? Hammarby har tagit 1 SM-guld. Som man säger, en gång är ingen gång. Så då kan man säga att Hammarby har tagit 0 SM-guld, så ni kan fan inte vara glada. Och om vi tar det här guldet så kan ni vara tysta. Alltså det är bara så det är. När Thomas, alltså snälla. Väx upp. Ja, hitta kompisar som torkar era tårar när ni tar SM-guldet. Alltså, för vi kommer ta SM-guldet och ni kommer inte ta det. Alltså. Förresten, det spelar ingen roll om inte SM-guld. Vet han, Agne, var han? Ja. Han sa ju att Bayern, de firar inte SM-guld, de firar ju Bayern. Så då kan de sitta där och fira Bayern när vi tar guld. Med de orden så avslutar vi och tackar så mycket för att ni var med. Önskar lycka till framöver. Tack så mycket. Tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Och innan du tittar på nästa klipp, glöm inte att prenumerera på den här kanalen och följ oss på Instagram. Tack så jättemycket och vi syns i kommande avsnitt. Prenumerera! Ja, ni måste nu, ni som tittar på det här. Nu har vi har slaktat den här jäkla säsongen. Prenumerera nu på kanalen. Prenumerera. Hur stavas prenumerera? Vet du, det börjar på P va, eller? Ja. Ja. Och det är en röd knapp här nere, prenumerera. Tack så mycket. Tack.